Då ska vi se. Jag har här en fyrhörning. och Den här fyrhörningen är en kvadrat. Och Det betyder att sidorna är lika långa. Så 3x delat med y är lika med x delat med 8. Så det jag gör här det är en korsvis multiplikation. Sådär. Och Det jag får då är 3 gånger 8 och 3 gånger 8 är 24. Så jag får 24x är lika med y gånger x, alltså xy. Och så sen så delar jag båda sidorna med x. Så, där. så då får jag att 24 är lika med y. Så y är 24. Så y är mycket större än 8 eftersom det är 24. Så kvantitet 1 är mycket större än kvantitet 2. Så svarsalternativ A här då.